Okej, jag och Mike. Bröst och axlar idag. Första setet på bröst. Uppvärmd och klar. Och då brukar jag vilja inleda med ett droppset för att verkligen känna färg på en gång. Skicka in blodet till muskler. Fokus, bröstmuskulaturen. Bra andning. Orka nu, mycket syre, hämta mycket syre. Bra tempo, bra negativ. Bra, sakta. Så exploderar vi. Bra, sträva. Full fokus. Håll i nu. Nu jobbar vi. Vilja. Bara du, allt ligger i dina händer. Hur mycket vill du här? Kom igen. Bra tempo, håll tempo. Bra. Sista nu. Andas, syre, syre. Nu åker vi. Ja, fokus. Ge det inte nu. Med strävan. Upp, upp.